går till att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 542, den politiska krisen i Georgien, av Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod, ministern. Fru talman, Hans Wallmark har frågat mig vilka åtgärder som jag har vidtagit med anledning av den försämrade läget i Georgien, givet landets betydelsefulla roll i EUs östliga partnerskap, hur jag markerade Sveriges och EUs stöd till de demokratiska och proeuropeiska krafterna under mitt besök i Georgien, samt hur jag har agerat inom MB8-gruppen för att driva på för ett starkt europeiskt engagemang till följd av krisen i Georgien. Jag delar Hans Wallmarks uppfattning om att den politiska krisen i Georgien efter höstens parlamentsval måste tas på stort allvar. Georgien behöver ett välfungerande parlament där regeringspartiet och oppositionen kan arbeta tillsammans på ett konstruktivt sätt, särskilt i en tid då Georgien möter både interna och externa utmaningar. Mot denna bakgrund så följer regeringen noggrant den inrikespolitiska utvecklingen i Georgien. Under mitt senaste besök i Tbilisi den 16 februari så underströk jag i alla möten vikten av minskad politisk polarisering för att värna de demokratiska framsteg som landet har gjort. Jag betonade vikten av konstruktiv dialog mellan regeringen och oppositionen och gav mitt stöd till den dialogprocess som faciliterades av chefen för EU-delegationen och USAs ambassadör i landet. Jag återbekräftade också Sveriges fortsatta starka stöd till Georgiens EU-närmande. I egenskap av ordförande för Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa så har jag vid två tillfällen efter upptrappningen av den politiska krisen uppmanat båda sidor till en deeskalering av situationen och återupptagande av dialog i linje med OSSEs principer. Georgien diskuteras under det senaste MB8-mötet i utrikesministerkrets den 26 mars där jag välkomnade EUs engagemang i den politiska dialogen och underströk att den politiska polariseringen behöver åtgärdas. Det finns ett mycket starkt EU-engagemang i Georgien. Efter höstens parlamentsval har, som jag nämnde tidigare, chefen för EU-delegationen i Georgien tillsammans med USAs ambassadör i landet faciliterat en dialog som förts mellan opposition och regering. Europeiska rådets ordförande Charles Michel besökte Tbilisi den 1 mars, varefter dialogen mellan partnerna återupptogs. Han utsåg sedermera Christian Danielsson, chefen för EU-kommissionens kontor i Sverige, till ett särskilt sändebud och medlare i dialogen mellan regeringen och oppositionen. Danielsson tillbringade inom ramen för sitt medlemsuppdrag en dryg vecka i Tbilisi 11-19 mars och återvände för en andra runda av samtal den 28 mars. Under medlingen så gjordes framsteg på många punkter, men i slutändan så valde inget politiskt parti att ställa sig bakom Danielssons förslag i dess helhet. Det slutliga ansvaret för en lösning på de politiska låsningarna ligger hos parterna själva. Regeringen ser mycket positivt på att EU tagit en aktiv roll i dialogprocessen mellan regeringen och oppositionen. Det är vår förhoppning att Georgien ska fortsätta göra framsteg i sin demokratiska utveckling och sitt EU-närmande. Regeringen kommer att följa utvecklingen i landet noggrant, uppmana sidorna till fortsatt dialog och göra vad vi kan för att stötta Georgien i detta kritiska skede. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och till debatten har även Kerstin Lundgren, Centerpartiet, anmält sig. Men vi börjar med Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, utrikesministern. Georgien är ju på många sätt viktigt land för resten av Europa. Jag tror att vi som är kvar i kammaren nu delar den synpunkten. Har också genomgått en väldigt intressant utveckling mot ett europeiskt medlemskap, mot ett NATO-medlemskap. De är ju absolut inte där än. Genomförde stora reformer, inte minst utav polisväsendet, som kom att göra att Georgien på många sätt var ett föredöme i det östliga partnerskapet.
Och ibland, för de som inte känner till världskartan och världspolitiken, så brukar jag ibland förklara att Georgien ligger geografiskt öster om Turkiet, men tidigare i många värderingar väster om Balkan. Och det gör att Georgien är ett väldigt viktigt land. Och då är det ju så att det som nu sker, det är inte riktigt fullt ut den bild som jag tycker utrikesministern ger sken utav. Kanske kan det förklaras av att hon också axlar uppgiften som OSSE:s ordförande och får då vara lite mer försiktig över de glasbitar hon ska gå över. Men det är ju inte så att alla parter har lika mycket fel eller lika mycket rätt, utan det finns ju de som har mer fel än andra. Och det som jag har sett de senaste åren, fru talman, det är ju en tilltagande försämring av den demokratiska statusen i Georgien. Och det måste man säga. Och man måste också fastslå att det val som genomfördes i Georgien 2020 på många goda grunder inte kan sägas vara fullgott. Och därför är det ett rimligt krav att ställa mot Georgien att man borde genomföra nya, rättvisa, korrekta, demokratiska val. Det illustreras också av att när det nya parlamentet återöppnades i Tbilisi i december 2020 så närvarade bara maktpartiets 90 ledamöter. 60 platser stod tomma i protest från de olika oppositionspartierna och de olika oppositionspolitikerna. När en opposition på det sättet markerar med tomma platser så ska man nog ta det på största allvar. Jag tycker också, fru talman, att det är sorgligt att inte utrikesministern heller nämner den fängslade oppositionsledaren vid namn, Nika Melia, som på oriktiga grunder hålls fängslad. Ett land på väg in i vår gemenskap, ett land som värderingsmässigt tidigare har legat långt in i den europeiska kulturkretsen, uppträder inte så mot sin opposition att man håller den fängslad. Man uppträder inte på ett sådant sätt så att man får som en motreaktion att oppositionen inte vill ta sina platser när väl det nya parlamentet ska öppnas. Därför, fru talman, så har jag inga problem att nämna Nika Melias namn från riksdagens talarstol. Jag tycker det bör göras. På samma sätt som Georgi Rurua, som är en företrädare för ett fritt tv-bolag, som också sitter falskeligen inspärrad. Och därför så är det viktigt att man ökar trycket mot Georgien. Och fru talman, jag tycker också att det var beklagligt när utrikesminister var på besök i Georgien, att man inte också synliggjorde hur viktigt det är att involvera oppositionen genom att träffa den. Sen är det precis som sägs att Christian Dahlensson från Sverige har ju EUs uppdrag att försöka medla. Det har gjort sådana försök, men man har inte kommit fram. Och mitt intryck, fru talman, det är att det inte är oppositionens fel, utan det är den sittande maktens. En sittande makt som spärrar in oppositionens främsta företrädare, den har att bevisa sin legitimitet. Tack. Tack så mycket. Kerstin Lundgren, Centerpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Ja, Georgien är ett viktigt land för det östra partnerskapet. Det är viktigt för människorna i Georgien naturligtvis, invånarna. Men det är också viktigt för oss alla som tror på en fungerande rättsstat och som vill se människor få delta i sitt styre av landet. Som vill se fria media och som vill se ett välmående land i närheten utav EU. En gång kanske medlem till och med. Det var bra att utrikesministern besökte Georgien, men som OSSE-ordförande. Det var naturligtvis bra att möta de utrikesministern mötte, men jag delar bedömningen att det hade varit värdefullt att också möta oppositionen och delar av oppositionen om inte alla samtidigt kunde mötas. Den politiska krisen har pågått rätt länge i Georgien. Den startade inte med valet. Man kan väl säga att den eskalerade efter sommaren 2019
när georgierna såg ryska dumans vice talman i talmanstolen i sitt eget parlament. Det ledde ju till kraftfulla protester på gatorna utanför parlamentet och i hela Tbilisi. Och bakgrunden är ju känd. Ryssland har ju en ockupationsroll för stora delar av det georgiska territoriet alltjämt. Och det är klart att man såg vad som var på väg att hända då som en stor kris. Många fängslades, sitter fortfarande kvar i fängelse efter de händelserna. Och de borde naturligtvis släppas fria. Och man borde söka lösningar. Och det gjorde ju den sittande makten, Georgian Dream, efter den här konflikten sommaren 2019, när man utlovade en reform av valsystemet. Men, fru talman, innan förra årets val så hade man ju backat tillbaka. Så den reform som var utlovad genomfördes inte. Och det är naturligtvis en del av den underliggande konflikt som finns i Georgien. Och de protester som har varit därefter från oppositionen efter valet. Och att man då väljer ånyo, det är inte första gången vi ser det. Förhoppningsvis den sista, men jag tvivlar, om man inte tar en annan väg. Så man väljer att fängsla en ledande oppositionsföreträdare. Och i det här fallet då nämns Nika Melia som blev fängslad efter och på nytt en attack mot en ledande opposition. Och på den grunden kommer man inte att komma fram. Och det fanns ju ett förslag från EUs medlare som skulle kunna öppna för lösningar. Och här borde ju EU kunna sätta ett starkt tryck på Georgiens ledande aktörer för att leva upp till detta. När ledningen då säger ja, det här var ju bara oppositionens fel, så borde man svara tillbaka och sätta tryck på den ledningen som finns i Tbilisi idag. För det vi ser är ju att andra nu agerar. Och när vi har sett hur SVR eller den ryska utrikesministeriets säkerhetstjänst nu blandar sig in och talar om att man i princip stöttar Ivanishvili och Georgian Dream, så är det varningssignaler, fru talman, att se upp och utnyttja läget nu, utrikesministern. Vänta inte. Tack så mycket, och då går ordet till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Georgien är ett prioriterat land för regeringen, och det är mot denna bakgrund som jag har besökt landet 2 gånger de senaste 6 månaderna. Man ser det lite grann annorlunda på plats jämfört när man sitter här i kammaren. Vid varje möte så har jag träffat georgiska regeringsrepresentanter, parlamentariker, civilsamhället, och jag har tydligt uttryckt Sveriges stöd då och förväntningar på den fortsatta demokratiska utvecklingen. Och jag delar Hans Wallmarks syn på att det finns en hel del när det gäller valet som kunde göras bättre. Det var nämligen det som OD sa, att valet har blivit genomfört på en, och citat, competitive and efficiently way despite the very strong challenges. Men man har 30 olika rekommendationer som man ska göras bättre. Så det är inte så att man säger att det var ett val som behöver göras om, men man säger att det finns en stor rad förbättringsmöjligheter, och det måste man naturligtvis kräva av regeringen att man ska göra. Det är inte på något sätt så att jag inte kan nämna oppositionsledaren och er partikamrat Nika Melia. Inga som helst problem. Men vad är det som ligger bakom det här? Jo, de massprotester som utbröt 2019, det var ju med anledning av att en rysk dumaledamot under en session i Interparlamentariska församlingen för ortodoxa länder fick sitta i talmannens stol. Och därmed så hade man ett stort missnöje med regeringen.
Man har, som ni vet också här i Nordiska rådet och så vidare, så har man i andra parlament så tillåter man folk att sitta i talmännens stol. Men detta ville man då inte från oppositionens sida acceptera. Och Nick Amelia anklagades då för att uppmanad och deltagit i det gruppvåld när demonstranterna precis som under Kapitolium försökte forcera polisens led runt parlamentet för att ta sig in i byggnaden. Han häktades då för detta och att hans parlamentet beslöt att hans parlamentariska immunitet skulle upphävas. Han släpptes mot borgen och fotboja som han sen under en demonstration tog av sig och vägrade erkänna rättsväsendets legitimitet. Och han betalade inte borgen och då hävdes hans parlamentariska immunitet igen och han greps den 23 februari. Jag sa båda gångerna jag har varit här nu att vi måste så att säga klättra ner från träden. Man måste få till stånd den här dialogen. Man måste från båda sidor se till att man får en dialog. Och självklart är det så att Jordan Dream har ett särskilt ansvar att visa kompromissvilja eftersom de sitter i regeringsställningen och har ett särskilt ansvar för att hitta vägar framåt. Det tycker jag självklart. Samtidigt så måste faktiskt båda sidor undvika att agera som man gör och spä på vägarna framåt. Det är en syn som delas av EU på plats, av USA på plats. Och därför så måste man försöka förhandla mer i god tro. Och det är beklagligt då att inget parti valde att ställa sig bakom Christian Danielssons förslag fullt ut. För det innehöll konkreta åtgärder och reformer för bland annat rätts- och valsystem. Tack för talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, utrikesministern, självfallet är det så att alla aktörer måste arbeta som utrikesministern skriver i sitt interpellationssvar på ett konstruktivt sätt. Men fru talman, jag vänder mig ändå emot att utrikesministern använder ungefär 2/3 av sitt inlägg till att kritisera eller försöka förklara varför oppositionsledaren Nick Amelia sitter inspärrad istället för att faktiskt angripa makten som har utövats under överinseende utav oligarken Ivanishvili, som inte heller nämns i något utav svaren. Och det tycker jag är problemet. Därför att det vi ser har ju varit en gradvis urartning och urgröpning utav demokratin i Georgien. Från något ganska hoppfullt och intressant, precis som också Kerstin Lundgren säger, ett viktigt land för EU och det östra partnerskapet. Fru talman, varför bryr vi oss överhuvudtaget om detta? Georgien ligger ändå ganska långt borta. Jo, vi gör ju det därför att vi som svenskar ändå står upp för mänskliga rättigheter. Vi ogillar tanken på att oppositionsledare hamnar i fängelse, även om det är kan förklaras med olika former av administrativa åtgärder och att man har tagit av sig en fotboja makten har satt på en. Vi ogillar tanken på det vi ser i vår omvärld av att just demokratier urgröps utav de som har tagit makten och förnekar på olika sätt oppositionen sina möjligheter att verka. Och utrikesministern har rätt på en punkt. Ja. Nick Amelia och hans parti UNM står Moderaterna nära. Jag vill inte hävda att det är den primära anledningen till engagemanget och också något vreden, utan det är den principiella. Man gör inte så i en demokrati. Och det är ju det som är så otroligt viktigt utifrån ett svenskt och ett europeiskt perspektiv. Att få länder som Georgien, som inget hellre vill än att långsiktigt bli EU- och NATO-medlemmar, att bli stabila partners, att bli stabila allierade. Och då är det som sker nu, steg efter steg, fel i fel riktning. Och sen, precis som Kerstin Lundgren påpekade, vi ska också se det som sker i Georgien nu också i det här bredare tecknet. Nämligen
de slitningar som finns i fler länder i vårt närområde där Ryssland och Folkrepubliken Kina blandar sig i. Och det är därför det också är centralt att ett land som Sverige inom gemenskaper som EU och OSSE försöker förhindra den här typen av manipulering och utnyttjande. Och därför så tycker jag att det är fullt rimligt att ja, parter ska komma samman. Men jag skulle nog ändå använda 2/3 av min tid till att påpeka att makten i Tbilisi, de som sitter just nu på de 90 mandaten i det georgiska parlamentet, de som ytterst styrs av oligarken Ivanishvili, har ett större ansvar att försöka läka och hela. Med det sagt så önskar jag naturligtvis utrikesministern också i sin egenskap av OSSEs ordförande just nu välgång tillsammans med Christian Danielsson. Men ska detta bli framgångsrikt så gäller det inte bara att betonas allas ansvar till konstruktivitet utan ytterst den nuvarande makten att den måste visa anständighet i Georgien. För Georgien behövs i den europeiska familjen. Tack! Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag blev, måste jag säga, lite förvånad när jag hörde utrikesministern beröra händelserna i Tbilisi sommaren 2019. Jag vet inte hur många månader eller kanske år jag har tillbringat i Georgien under min tid när jag har som rapportör följt utvecklingen i Georgien. Samtalat med civilsamhälle, media, rättssystem men också med de olika politiska företrädarna. Det som hände sommaren 2019 var ju någonting helt exceptionellt. I ett land som är ockuperat av Ryssland så får människor uppleva att talmansstolen i parlamentet är intagen av den ryska dumans vice talman, Gavrilov. Och det var ju människor som gick man ur huset. Protesterna var jättestora. Jag var där, besökte och såg. Talade med de som hade varit med hela nätterna för att, så att säga, försöka säkra vad som höll på att hända. Det övervåld som hände tvingade ju fram kravet på att göra någonting från den sittande styret. Georgian Dream sa då att vi ska förändra vårt valsystem. Och det var ett löfte. Vi ska låta de som begick övervåld straffas. Det var ett löfte. Människor såg vilka som blev fängslade. Och det var de som stod upp för sitt land mot vad som hände. Det var många av dem som också begick övervåld som inte fick straff. Valsystemet ändrades inte så som var utlovat. Och den bilden måste utrikesministern vara tydlig med. För annars så går man Ivanishvilis ärenden. Tack så mycket. Och då går ordet till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, det är ju ingen som ska tvivla på att vi inte vet vad Ryssland har gjort när det gäller Georgien. Som internationell sekreterare Socialdemokraterna besökte jag också flera gånger Georgien. Och naturligtvis är det ju tillsammans med mitt europeiska parti framförallt. Och naturligtvis är det så att man har olika syn på vilken framtid som Georgien ska ha. Och när man lovade förändringar i valet så säger också ODIHRs rapport att det har förekommit också förbättringar. Men med det sagt, det är fler partier som har kommit in och så vidare. Men med det sagt så är det så att det finns oerhört mycket till att göra för Georgiens regering för att ytterligare få reformer, för att demokratisera, för att få en
vettig relation med oppositionen för att respektera allas möjligheter till att bedriva valkampanj och bedriva politisk verksamhet mellan valen. Det finns ingen som helst skillnad i syn på det. Men det är väldigt viktigt att vi ser ett större perspektiv, den demokratiska utvecklingen och de stabila demokratiska institutionerna i Georgien som viktiga för samhällets motståndskraft mot yttre hot. Det är ingen som inte ser heller hur Georgien har drabbats av kriget mellan Armenien och Azerbaijan, där nu Georgien har hamnat i en oerhört problematisk situation. Därför försöker vi också, vill jag passa på att säga, att få ett samarbete mellan Georgien, Armenien och Azerbaijan så att inte de ska skjutas åt sidan i de uppgörelser som har gjorts mellan Turkiet och Ryssland. Och det tror jag också är positivt för att få ett större tryck på reformering som Georgien behöver. Man ska också veta att Sverige är en av de största enskilda bilaterala biståndsgivarna till landet, och där är reformstödet för en demokratisk utveckling i Georgien en av de absoluta huvuduppgifterna, och vår ambassad i Tbilisi jobbar väldigt mycket med detta. En annan sak som jag tror är viktigt att säga, det är att vi tror att det östliga partnerskapet, EUs östliga partnerskap där Georgien ingår, är en huvudfråga för att få ett mer demokratiskt, jämställt, välfungerande samhällsstyre i Georgien. Och därför arbetar vi väldigt mycket med det nu och hoppas också att det ska bli ett toppmöte där Georgien kan delta fullt ut. Men jag väljer ändå att vara mer positiv efter det som Christian Danielsson gör, efter den energi som EU nu visar både från rådet och kommissionen. Så tror jag ändå att det finns ljus i det mörker som för tillfället är över Georgien. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då var det slutreplik för Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, utrikesministern, utöver då det gradvisa politiska och parlamentariska mörker som har sänkt sig över Georgien med de händelser som också redogjordes för 2019, så finns det också alla anledningar att påminna sig att ungefär en tredjedel av landets territorium är i praktiken satt under ockupation. Sydossetien och Abchazien, där det finns då rysk trupp. Det vi kallar utbrytade republiken, men det är ju ingenting annat än av Ryssland kontrollerade områden. Och det är ju också därför, och i ljuset av allt detta, man måste se omvärldens, Sveriges, EUs starka engagemang för Georgien. Jag tror att det är viktigt att den georgiska allmänheten inte nu får uppfatta EU och mycket vänligt sinnade länder som Sverige, att vi inte tar detta på allvar, att de uppfattar att vi sviker dem. För det gör att den här kraften mot Europa-integration, mot EU, mot NATO riskerar att smula sönder, därför att vi motsvarar inte de förväntningar som ställs på oss. Därför så är mina uppmaningar till utrikesministern, men också till Christian Danielsson som förhandlar å EUs vägnar och till det svenska ordförandeskapet i OSSE, det är att jag tror att det är de villkor som måste uppfyllas. Det är ju för det första, man kan inte i en demokrati ha oppositionsledaren inspärrad på dubiösa grunder. Jag tror att det är rimligt att man har en färdplan mot fria, öppna, demokratiska val där partier kan verka på rimliga villkor. Jag tror att när de två villkoren är uppfyllda, då finns förutsättningar för Georgien att ta rätt väg istället för den felaktiga väg som de är. Det styrande partiet heter Georgiens dröm.
Det här är på väg mot Georgiens mardröm. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag gläder mig att Hans Wallmark också tar upp Sydossetien och Abchazien, där jag själv har besökt flera gånger, nu senast bara för ett par månader sedan. Och här är det ju viktigt att framhålla i kammaren att vår linje mot Rysslands aggressiva agerande mot Georgien både 2008 och fortsatt och den ryska militära närvaron i båda utbrytarregionerna, det strider mot folkrätten, vår linje ligger fast, det utmanar den europeiska säkerhetsordningen, det är stora brister på mänskliga rättigheter i utbrytarregionerna. Och det är helt oacceptabelt att den så kallade administrativa linjen, ABL heter det, som är där, går mitt emellan genom trädgårdar så att familjer på olika sidor inte kan träffa varandra. Jag träffade lärarinnan i den byn vi besökte nu senast för ett par månader sedan, som ju då sa, hur är det att undervisa barn som har skolan på ena sidan taggtråden och mormor och morfar på andra sidan taggtråden, och de har inte kunnat mötas sedan 2008. Alltså det är vardagsliv som är förfärligt, och detta är ju någonting som vi måste försöka lösa. Det är av största vikt, fru talman, att den politiska polariseringen i Georgien minskar. Det är bra att man tog ett steg framåt för att förbättra valet, vilket man skrev i Odres rapport. Men det finns så mycket kvar att göra. Det finns över 30 rekommendationer på att förbättra valet. Så till nästa val så hoppas jag verkligen att regeringen tar detta på allvar och för landet i en bättre riktning för befolkningens bästa intresse. Sverige kommer att vara en pålitlig partner. Och därmed var debatten med anledningen av interpellation 542, den politiska krisen i Georgien, av Hans Wallmark, moderat.